Hoj lagom, kära kära fans och välkommen hit till Leffes himmabrännetest. Ja, fy fan. Nu jävlar ska jag faktiskt göra någonting riktigt speciellt här. Så att om ni gillar sånt här, glöm inte gilla, kommentera, prenumerera och följ mig för jävlen, för det blir mycket sånt här skit. I denna lilla avsnittet, så ska jag faktiskt testa en gammal öl, för att jag har fullständigt glömt bort att jag har denna här. Och jag står ingen datum på den. Jag vet inte, här bäst före den tredje månad 3 2022. Och fy fan. Den är redan gammal. Den är snart 2 år gammal. Nu jävlar, nu blir det party. Satan, så rimligt. Skit. Jag har mitt glas här. Så ska jag ju, alltså när man ska testa himmabrännetest, då är det Leffes himmabrännetest med mössa. Så att det ska vara igång. Så att jag öppnar den här. 2 år gammal. Gud, hallå, sluta rinna. Det är bevis på att den är lite småljust. Jo, fan också. Åh. Fan händer här. Sluta hålla på och fitta. Nej. Sluta spruta nu för fan. Åh. Det luktar inte gott, det kan jag säga. Det är nog fan bättre. Jag häller upp skiten här. Fy fan. Det luktar redigt ljust. Hur fan, vad är denna? Vad fan står det här? Jag vet inte fan hur många procent den är på, men det står folket. Jo, 3,5. Så nu jävlar, nu ska vi testa gammal öl. Åh fy fan. Ser ni hur jävla grumlig den är? Detta är då Traryds bryggeri fläder, en fläderöl. Den har jag faktiskt aldrig testat, så detta ska bli jävligt spännande att testa, även om den är lite gammal. Lite. Men ja, okej. För detta jävlar i det, det är rimligt. Nu kör vi. Hej svejs. Vad fan var det? Det var någon jävla svart knopp som föll runt där. En skänk. Ja, för Skåne, tjej flöjt. Nej. Fy fan, den där var inte gej, det kan jag säga. Nej. Ryser hela kroppen. Fy fan vad den var äcklig. Helvete. Alltså det. Alltså det skulle väl vara god om den inte skulle vara 2 år gammal. Jag kände lite smak av flädern faktiskt. Och sen blev det bara surt. Äckligt helvete. Och detta här är ingen suröl, så det ska inte vara så. Uff, fy fan. Äckligt. Vad får den för poäng av mig? Den kan faktiskt få 2 poäng. 2 poäng får den. Den var äcklig, men ändå lite så speciell. Så den får 2 poäng av mig. Uff, fy fan. Nej, vi hörs i nästa avsnitt. Hej svejs på er. Puss på knäskålen.